tack. Skaplig kåk, va? Ja, du är nära havet också. Tur att jag tog med mig badbyxorna. Jag tänker inte bada. Alltså, varför inte det? Ryssarna har ju dumpat senapsgas i hela jävla havet. Det känner ju alla till. Måste vara dum i huvudet om man badar i Östersjön. Ja, då får jag väl anses vara dum i huvudet då. För det första jag ska göra när jag har installerat mig i det här huset är att kasta mig i senapshavet. Hjälp till det. Ja, det är grillkorv! Fan, det är skitgott med senap och ketchup. Och lite bostongurka på toppen. Bostongurka smakar ju skit. Det är klart. Gillar du skit så... Ursäkta mig, men Joakim, vad har han gjort för? Han satt på kåken för misshandel. Jag träffade honom när jag åkte dit för innehav.